Vi hälsar varmt välkomna den här veckan till Kalixpodden till Peter Eriksson. Hallå på dig! Hallå, hallå. Härlig morgon. Hur är, hur är läget med dig? Jo, det är bra. Det är bra. Det är, man blir bara nästan lite chockad. Vi kom upp här med lite packningar och grejer för ett par veckor sedan och kunde inte komma hem till huset. Jag fick ställa bilen en bit ifrån för att det var så mycket snö. Och nu är det 25-30 grader på dagarna, bara 14 dagar senare. Så att det är stora, snabba förändringar. Ja, Peter Eriksson, som ni alla känner igen i form av riksdagspolitiken, närmare 30 år, eller bra precis 30 år. Vi kommer såklart att prata mycket om det du har varit med om under alla dessa år. Men såklart också den tiden som var i Kalix när du var kommunstyrelsens ordförande och skapade mycket rubriker, framförallt då inledningsvis med att ni fick 44% av rösterna. Det var ju ett historiskt resultat om man tittar till det ni fick här i Kalix. Vi kommer såklart, Peter, att prata om det här, men jag tror att många är nyfikna på vad gör du nu för tiden? Ja, vad ska jag säga? Jag har ju ett barnbarn, jag har föräldrar som börjar bli väldigt gamla och skrackliga och inte alltid mår perfekt. Och de är nere på Öland och min fru har en morsa i Motala i Östergötland. Och så har vi då hus som är illa medfarna för att vi har under en massa år inte haft tid att sköta om det ställena som vi borde. Så att vi har fullt upp och ta hand om hus, ved och föräldrar och sådana saker än så länge. Så att vi får väl se vad som händer sen. Men det känns inte som att man är sysslolös precis. Hur många hus har ni förresten? Ja, för många. Min fru har ju liksom, vi har ju träffats ganska sent i livet. Så hon har ju torp där i Östergötland. Och sen har vi ett ställe på Öland och det här. Och sen försöker vi nu att försöka ska göra sig av med den där lilla lägenheten i Stockholm också. Så att det blir något mindre kanske. Mm. Peter, 30 år alltså har du haft förtroendeuppdrag. Dels som kommunstyrelsens ordförande, som sagt var riksdagsledamot, språkrör för Miljöpartiet, det gröna. EU-parlamentariker, bostadsminister. Men du började väl egentligen ditt politiska liv i Gällivare, stämmer det? Ja, det kan man säga. Jag var inne i fullmäktige perioden 88-91 i Gällivare kommun och satt i kommunstyrelsen där också. Och det gjorde vi. Det var ju också spännande, intressant erfarenhet att lära sig. Det är en ganska stor skillnad. Malmfälten är lite speciella politiskt, om man säger. Mm, på vilket sätt då? Ja, det är ju ännu mer, i alla fall då, nu har jag inte järnkoll längre, men då var det ju ännu fler partier, såna här lokala partier och gamla från vänsterrörelsen som bara har funnits, KPMLR och sådär, i några få kommuner i landet. Så att det är ett starkt gammalt kommunistfäste i Malmfälten. Och syndikalister fanns det och så fanns det liksom såna utbryta partier från sossarna. Var det självklart att du skulle bli engagerad som politiker? Nej, det var det inte. Jag kom upp till Gällivare som lärare i samhällskunskap och företagsekonomi. Och flyttade ut till en fjällby och höll på väldigt mycket med naturen och skrev en bok som heter Djurens spår tillsammans med en kompis och engagerade mig mera i sådana saker egentligen. Men det blev mer och mer politik också, därför att det är så pass intressant och kändes viktigt att vara med och påverka. Vi försvarade fjällskogarna från stora avverkningar och lyckades skydda en del och jobba med en del andra frågor. Jag blev engagerad i politik egentligen då redan under kärnkraftsfolkomröstningen som vi hade 1980 och innan det.
Var det då självklart att det skulle bli det här partiet som du har representerat under så många år? Nej, det fanns ju inte ens då när jag blev först intresserad av politik. Så jag röstade väl först då på Centern och Vänsterpartiet i olika val. Men sen när Miljöpartiet kom så gick jag med väldigt tidigt. Jag tyckte att det kändes rätt och det gör det väl fortfarande. Mm. 1958 född i Tranås i Jönköpings kommun. Var det just lärarjobbet som förde dig till Norrbotten? I Jönköpings län menar du? Ja. Ja, det var lärarjobbet. Jag pluggade i Uppsala och sökte jobb då efter att jag var färdig gymnasielärare. Längs efter Norrlands inland. Framförallt Sveg och Gällivare sökte jag jobb. Jag fick jobb på Välkomna skolan. Mm. Hur var uppväxten för dig? Jo, jag har haft det väldigt bra. Farsan var Konsumchef och Domuschef. Vi hade en fin liten familj. Jag växte upp i Strängnäs i Mälardalen. Men jag född i Småland som du sa. Så att vi flyttade rätt mycket när jag var liten. Men jag växte upp i en liten borgerlig kommun och fick hålla på med fotboll och ishockey och såna här grejer och det trivdes väldigt bra. Det sägs att du var rätt bra på fotboll. Jag var inte tillräckligt snabb, men jag har nog bollsinne bättre än de flesta. Så att jag var duktig i många bollsporter faktiskt och fotboll var ju väldigt roligt. Men man måste ju också vara snabb i fotboll om man ska kunna vara i fötterna och man ska kunna bli riktigt bra. Jag minns så väl Peter när du var med och representerade radiolaget som vi hade här i Norrbotten. Det var ju då vi hade olika välgörenhetsmatcher och vi spelade in pengar för Barncancerfonden bland annat. Jag tror faktiskt att dina fotbollsskor, jag vet inte, har du fått tillbaka dem än? Ja, jag tror att jag har fått det faktiskt. Jag var med i Morjärv också. Vi startade upp Morjärvs SK några år igen efter att det hade varit nedlagt. Och så var jag ju spelade här i femman och det var väldigt roligt pass säsong. Hur pass säsong? Då var jag faktiskt 50 bast så att det var ju liksom en sen premiär. Mm. Hur pass idrottsintresserad är du i övrigt? Ja, men jag är extremt löjligt idrottsintresserad. Ungefär som du skulle jag tro. Så att jag hänger med i väldigt många sporter. Och jag känner mig lite dyster här nu när Sverige åkte ur hockey-VM. Men man får ju liksom ändå glädja sig åt att fotbolls-EM kommer väldigt snart istället. Mm, det är en god bit för oss idrottsälskare under den här sommaren. Annars, Peter, den pandemi som vi är i mitt inne just nu, hur har den påverkat dig? Ja, ganska mycket ändå. Vi lever ju i stort sett är mer eller mindre isolerat. Alltså vi går här hemma nu på gården på Kullen i Veniksel och har det väldigt trevligt och mysigt. Men vi träffar ju inte en själ nästan. Alltså det är väldigt lite umgänge med andra människor. Och vi har inte heller, min fru och jag har heller inte fått någon spruta än. Något vaccin. Och det hänger ihop med att vi flänger runt. Och vi var på Öland tidigare. Och då tyckte de inte att man skulle ta den ena sprutan i en region. Och den andra i en annan. Så då fick jag vänta. Så att nu, men nästa vecka så ska jag få den första sprutan in i Kalix. Peter Eriksson är alltså vår gäst här i Kalix-podden. Så här står det. Nu sitter jag ett pressmeddelande som kommer ut den 17 december 2020. Idag meddelar Peter Eriksson att han lämnar regeringen och avgår som minister för internationell utvecklingssamarbete. Var det här ett svårt beslut att ta, Peter? Ja, jag har ju hållit på och liksom tänkt ganska länge att jag skulle ta och kliva av. Bara det att jag har hela tiden fått nya spännande uppdrag. Så det är det som har varit svårare att tacka nej till. Att sitta med i regeringen till exempel. Och först var det som bostads- och digitaliseringsminister. Och sen då utvecklingssamarbete, bistånd. Och det,
Det var ju otroligt intressant och spännande. Jag fick lära mig en helt ny miljö om hela närmare liksom hur FN-systemet funkar, om att lära känna cheferna där och i de olika internationella organisationerna, åka runt lite grann i världen och se hur det fungerar på riktigt det här. Det var ju väldigt intressant och viktigt också att kunna vara med och göra faktiskt en betydande skillnad. Sverige är ju en stor aktör globalt sett när det gäller bistånd och vi gör väldigt mycket nytta, så att det var ju fantastiskt roligt också. Så det var inte lätt att sluta, men jag har hela tiden tänkt att jag måste försöka hinna med ett liv också och det har jag faktiskt försakat väldigt mycket under många år. Så att det känns ju rätt att försöka hinna med innan man är färdig med det här jordiska, att hinna med att ha ett eget liv också. Det här innebär ju också, Peter, att du har varit offentlig person under många, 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 många år. Jag tror att de allra flesta som bor i vårt kära Sverige känner igen dig. Hur har det påverkat dig att vara en offentlig person? Ja, det är klart att det påverkar väldigt mycket. Var man än kommer i landet, om man går på en restaurang eller så kommer det fram folk och vill börja snacka eller ser att vem man är och sådär. Så att det gör ju väldigt stor skillnad, det är ingen snack om det. Och därför känns det skönt att vara hemma i Kalix, för där är det mer naturligt ändå att jag finns och folk ser mig på ett lite annat sätt än i övriga Sverige. Vad saknar du annars mest ifrån att vara i hetluften? Nej, jag saknar inte det. Det är ju klart att det är en väldig förmån att, om man säger att vara partiledare, språkrör som jag var under många år, att kunna när man känner att nu är det här är väldigt fel, eller man vill göra en förändring, och att kunna dra igång processer och som faktiskt gör skillnad och tala om vad man tycker när det är något viktigt. Det är ju en enorm förmån, men det var också vansinnigt mycket jobb. Jag hade telefonen öppen dygnet runt. De kunde ringa, journalister kunde ringa klockan 4 på natten och jag svarade också. Det har ju det sliter ju också. Du har ju också varit en person som har stått upp för era åsikter och verkligen varit rakryggad i många diskussioner och inte varit rädd för att ta en fight heller. Har det varit ett tufft eller är det någonting som ligger i din läggning att vara rak och tydlig? Ja, det ligger nog i min läggning. Det är också ett skäl till varför jag egentligen har gillat Norrbotten. Jag tyckte att det var kul att flytta till Norrbotten. Jag kände mig väldigt hemma här bland människor just för att jag gillar den här när man säger vad man tycker och inte har, som jag tycker ofta i Stockholm, så går de istället bakom ryggen och snackar skit och så. Det gillar inte jag. Men det är klart att det är också ganska tufft att ta fighter med personer och veta ibland att man blir illa omtyckt för att man håller på och gormar och gapar och till exempel agerar mot välkända personer som Carl Bildt och Göran Persson och sådana här. Men annars känns det ju inte som meningsfullt att vara politiker om man inte står upp för det man tycker och tänker. Har du någon relation idag med de här personerna som du nämner? Då var det ju väldigt mycket att ni hade diskussioner, ni hade olika åsikter och så vidare. Men jag kan tänka mig att det finns ju ändå ett liv utanför politiken. Hoppas du förstår vad jag menar. Ja, Carl Bildt till exempel, han är ju en väldigt trevlig person. Jag mötte honom, han cyklade omkring där på Södermalm för några veckor sedan. Jag råkade gå förbi och så vi surrade en stund och det är trevligt. Och Göran Persson träffar jag också någon gång ibland, men inte så ofta. Vi hade ju väldigt nära relationer under många år faktiskt. Många är nyfikna såklart på vilket sätt du kom in när det handlar om politiken i Kalix och den succé som ni gjorde då här med 43,7% för att vara helt exakt 2002. Men vad var det som förde dig in i Kalix och politiken? Ja, nej, men när jag flyttade till Veneksele från Gällivare och då
då var jag ju aktiv i Miljöpartiet, så det var ju naturligt att gå in i Miljöpartiet i Kalix då. Och det var ganska ont om folk, det var ett litet gäng som var aktiva, så att det var inte så svårt eller konstigt att jag fortsatte vara aktiv där. Och jag kom in i kommunfullmäktige där 90-91 och satt där, och det var väldigt intressant att lära sig om kommunpolitiken i Kalix. Men sen 94 kom jag in i riksdagen också, så det är liksom från 94 så har jag hållit på med, kan man säga, med rikspolitik på allvar. Men den tid som så småningom då blev i Kalix, där ni gjorde den här succén, jag förstår att du ibland kanske tänker tillbaka och reflekterar. Jag tror också någonstans att du har nämnt, trots att du har varit med om så otroligt mycket, Peter, att det här kanske var det roligaste uppdrag som du haft. För det här... Ja, att vara kommunalråd tycker jag var fantastiskt. Det var det absolut det roligaste uppdrag jag har haft. Det är liksom, man kommer mycket närmare människor och man får reaktioner direkt samma dag som man har tagit beslut, och dagen efter när det står i tidningen så är folk liksom med på det. Och jag tror också att i Norrbotten så är politiken lite större än i många andra. Till exempel om man jobbar kommunpolitiskt i en kommun i Stockholmsregionen, då vet folk inte alltid ens knappt vilken kommun man själv bor i. Men i Norrbotten så vet de flesta vilka de ledande politikerna är i den egna kommunen, och de har åsikter och följer väldigt nära vad som händer. Och det gör ju att det blir otroligt meningsfullt. Och jag hade också en väldigt bra relation, tycker jag, med många av företagarna i Kalix. Och åkte runt och faktiskt gjorde besök spontant så där, och det gillade de väldigt mycket, och kolla hur det går för dem och om vi kunde hjälpa till och se om de vill göra saker, investeringar, expandera, och vad kommunen kan göra. Det var väldigt roligt också. Tror du att din framgång berodde mycket på dig som person, det vill säga det sätt som du har och det folkliga som du ändå på något vis fick fram, eller var det partiet som man röstade på? Ja, jag tror att det var mycket vad vi gjorde alltså. Så att det var ju inte bara en persongrej, utan också till exempel när demokratisatsningarna vi gjorde, att vi på allvar faktiskt lyssnade på vad folk ville, och till exempel när vi drog igång förändringen av centrum, så hade vi ju då ett rådslag som vi kallar det, som folk fick komma in och ge synpunkter på innan, och vi hade också en folkomröstning om skatten till och med. Det tycker jag var häftigt. Som då gymnasielärare och pedagog så tycker jag det var ett fantastiskt sätt att tvinga människor att fundera på vad är det egentligen kommunen håller på med, vad är det rimligt att ha en skattenivå som är så här. Och det tycker jag var jättebra, och kändes också som att det gjorde att folk tyckte att de på allvar blev lyssnade till. Den här tiden då som vi pratar om just nu, finns det någon specifik händelse eller något beslut som du känner extra för? Eller är det just det här du nämnde? Ja, det är nog mycket de här demokratifrågorna som jag tycker var roligt. Sen tycker jag så gjorde vi ju en del bra investeringar. Vi gjorde om simhallen där, och det tyckte ju då sossarna att det var helt onödigt. Men fan, när man bor i närheten av polcirkeln och det är så lång vinter, då är det inte orimligt att man gör saker så att människor ska kunna trivas även på när det är kallt och eländigt på vintern och svårt att vara ute länge. Mm. Sedan så kom ju ett beslut då efter det här succévalet som jag tror att en hel del som då kanske röstade på partiet och också kände för ert parti och dig blev lite besvikna över att du lämnade Kalix. Ja, men jag var ju ändå, alltså, jag kom in som kommunalråd 98.
Och 2002 gjorde vi det här succévalet med när vi fick nästan 44%. Men jag var kvar som kommunalråd i 2 år till. Så att jag var ju kommunalråd ändå i 6 år. Och det är inte så kort tid tycker jag. Och sen har ju då blev ju Kenneth Sandberg kommunalråd efter mig. Jag tycker han också är en väldigt seriös och duktig kille som genuin Kalixbo som har gjort ett bra jobb där. Inte minst till exempel det här nu med järnvägens nya centrum och att vi förhoppningsvis får då en långsiktig lösning som är bättre på transporterna och järnvägen. Det är ju mycket hans förtjänst. Ja, vad känner du annars inför det som då skedde 1 april när resecentrum och den nya då sträckan på persontrafiken Haparandabanan invigdes? Vad hade du för spontana känslor när det här, om jag får säga uttrycket, äntligen blev av? Ja, jag tycker det var väldigt roligt. Jag har ju jobbat väldigt mycket också för Norrbotniabanan och att få då en ordentlig järnvägsförbindelse mellan Kalix, Haparanda och söderut är ju då en fantastiskt viktig sak om man ska kunna få hållbara bra transporter och inte minst på vintrarna om folk ska jobba i Luleå eller Boden så är det ju väldigt skönt att slippa den här snömängderna och köra bakom lastbilar på vintern. Det har jag egen erfarenhet av. Men det var ett rätt gediget arbete någonstans i början av 2002, du får rätt om det Peter, när ni inledde det här arbetet med att få igång den här trafiken. Det har ju tagit, får man då säga, rätt ja. Länge. Ja, det har tagit lång tid. Även det här med Norrbotniabanan jag har varit med och fått igenom den flera gånger i beslut. Och sen har då Moderaterna stoppat när de kom till regering efteråt. Så att, men nu hoppas jag att det inte längre går att stoppa. Så nu tror jag liksom att hela den här nya järnvägssatsningen är återkallelig. Inte minst på grund av de stora gröna investeringar som kommer till Norrbotten nu. Med också i Skellefteå med batterifabriken och nya stålverk i Boden och satsningar här. Så det gör att det blir mycket svårare för människor och politiker i Stockholm att nonchalera Norrbotten på det sättet man har gjort det. Ja, det händer ju otroligt mycket här i norra delen av Sverige. Vad säger du om den utvecklingen och allt som händer och sker just nu där det investeras miljarder? Ja, det är den nya gröna industrialiseringen som bygger på hållbara energikällor istället för kol och olja. Och det är ju fantastiskt spännande. Där har ju vi då enorma fördelar. Så att jag tycker att människor kan mycket väl tänka efter lite och inse kanske att den gröna omställningen, det är ju Norrbotten är vinnare där. Vi behöver inte sitta och sura över höjda bensinpriser. Vi är vinnare på elektrifieringen och en hållbar utveckling. Det kommer jobb, investeringar och framtidstro hit till oss istället för till andra ställen. Mm. På vilket sätt kan Kalix dra nytta av det här med din erfarenhet? Ja, vi ligger ju liksom mitt i det här området så att det är ju väldigt stora möjligheter för människor att bo här och leva och ha jobb i de nya strukturerna. Men jag menar, det kommer ju få spridningseffekter. Får vi ett nytt stålverk i Boden så kommer ju det påverka hela den här regionen i stor utsträckning med allt möjligt, alla möjliga, allt från nya bostäder till att folk flyttar in och så. Känner du att Kalix har verkligen framtiden för sig? Ja, det tycker jag. Det är ju en väldigt vacker, liten, trevlig kustkommun som har all möjlighet att bli en bra plats att leva på även i framtiden. Hur tycker du att Kalix har utvecklats sedan du lämnade politiken här i Kalix? Ja, alltså vi har tappat lite folk ändå, men jag tycker nu finns det möjligheter att vi ska kunna vända utvecklingen. Det är
Det behövs ju en inflyttning som jag ser. Och det behövs också en tro på att man vågar göra investeringar även i Kalix. Så att, det är väl där lite grann det sitter. En lite för mycket rädsla kanske. Jag var ordförande i Kalixbo under några år där och försökte då få fram investeringar. Men chefen där, han var väldigt skeptisk. Sen visade det sig att vi fick en jättelång bostadskö som vi inte klarade av att hantera. Det var ju synd att vi inte hade de där bostäderna. Skulle du själv kunna tänka dig att engagera dig i någon form av det som händer och sker i Kalix utveckling som läget är? Ja, det kan jag säkert göra. Men jag tror inte jag ska vara politiker igen. Det är nog ett passerat stadium. Men ja, det finns ju andra saker man kan göra kanske. För jag tänker, du har ju en enorm kompetens och ett enormt kontaktnät som är få förunnat här uppe. Ja, det är det. Det är ju få politiker som har haft ett starkt inflytande för Norrbotten de senaste decennierna. Jag är nog en. Jag och Anders Sundström kanske. Jag är väl de som har haft det bredaste kontaktnätet och suttit i mer inflytelserika positioner. Så att du öppnar dörren lite grann, inte dock som politiker men som privatperson, att kunna bidra med det du har och dina erfarenheter. Ja, det ska man ju alltid kunna göra tycker jag. Mm. Jag måste gå tillbaka till den här Haparandabanan. Vad känner du spontant att inte tåget stannar faktiskt just i Morjärv? Nej, det är ju förfärligt irriterande. Jag insåg inte det förrän det var gjort. När man då byggde den här, och det var ju tydligen ett misstag från kommunens sida, tjänstemän på kommunen som inte riktigt var beredda och säga till att det behövde finnas en stationplats i Morjärv. Så att det var ett slarv anser jag, och ett misstag från kommunen som är väldigt, väldigt dåligt. Men det får man väl göra upp med i de närmaste åren och försöka se till, därför att det är en väldigt naturlig hållplats Morjärv. Det är ju nära till både Överkalix och Töre, och att det finns ju liksom alla anledningar att ha kvar det som en station. Mm, jag tänker det skulle öppna nya möjligheter just för Haparandabanan att nå en bredare målgrupp. Ja, det gör det, och det blir också, det skulle ju kunna vara ett riktigt lyft för Morjärvsområdet till exempel, att kunna på ett helt annat sätt ha en bra förbindelse med Boden och Luleå och kunna pendla där, och det skulle kunna lyfta upp hela den här delen av kommunen. Hur ofta är du förresten i Morjärv och Veniksel? Ja, jag är här nu. Jag kommer att vara här hela sommaren och stor del av hösten. Men sen åker jag ner och hälsar på föräldrarna och så till senare på hösten. Mm. Peter, under de senaste åren, nu pratar vi antal år, så har man ju diskuterat det här med landshövdingefrågan här i Norrbotten. Man har ju då bytt det här under ett par års tid kontinuerligt. Du har ju varit med i diskussionen. Har du själv fått någon fråga kring att bli landshövding i Norrbotten? Nej, inte i Norrbotten. Jag har fått frågor kring att bli landshövding, men inte i Norrbotten faktiskt. Mm. Hade det varit ett uppdrag som du skulle vilja ta på dig? Det hade kunnat vara spännande och intressant, absolut. Det ska jag inte förneka. Men nu är det nog lite för sent. Och det här med politiken, det är också ett avslutat kapitel för din del? Ja, jag känner att jag har gjort det och vill syssla med andra saker. Mm. Har du något på gång sådär? Det låter lite hemlighetsfullt. Nej, men ja, nu håller jag på och städa efter bävrarna. Det är ju det stora jobbet. Det är förfärligt slarviga typer som fäller mina träd åt alla möjliga håll, och jag får hålla på här och försöka göra ordning efter dem. Så det är fullt upp med det. Jag tänker vilka otroliga kontraster, Peter, alltså, med tanke på allt du har varit med om, och så går du där hemma i Veniksel och städar upp lite grann efter bävrarna. För det är en otroligt vacker och framförallt väldigt lugn natur du har dem till omkring dig. Ja, och det är stora kontraster, men det är också något som jag har längtat till mycket. Att kunna ha tid att pyssla med det. Mm.
Peter Eriksson alltså, till slut, vad kommer att hända i sommar för din del? Vad har du för planer i dessa tider som vi lever i här och nu? Ja, alltså, vi håller på här och kommer att försöka att njuta och också renovera lite och göra i ordning saker som har förfallit för att jag inte haft tid att ta hand om det under många år. Det låter som ett behagligt, en behaglig sommar. Ja, jag tänker mig att idag eller imorgon ska det bli första loppet. Oj, okej. Ja, men det blir skönt. Lite ja. Kallt kanske, i vattnet ja. Tänker jag. Ja, jo, det är lite kallt i vattnet. Men det är varmt ovanpå. Så att, det gör inte så farligt om man fryser lite en stund. Peter Eriksson, tack för att du gästade Kalixpodden denna dag. Och så önskar vi dig en riktigt trevlig sommar. Detsamma, samma regn. Sköt om dig.